Jättemycket folk. Jag har Disco-Bettan med så att vi springer omkring här och minglar. Disco-Bettan, berätta. Disco-Bettan är min maskot som jag fick av ett par kompisar hemma i Jönköping. Det är en zebrarandig galagnu som är pimpad på alla sätt och vis. Har den varit med tidigare eller är det något nu? Nej, jag fyllde 18 nu i januari så att jag fick den på min födelsedagsfest som så här, lycka till inför Melodifestivalen. Kommer den ge dig tur, tror du? Jag hoppas det. Med den här glitterboan kan det inte bli mycket annat liksom.